olika typer av tålamod. Tålamod delas upp i tre kategorier. Första. Tålamod i att vara lydig gentemot Allah, så att man kan utföra dyrkan, såsom bönen och almosan, fastan och pilgrimsfärden, samt andra dyrkan. Andra typen av tålamod är att avstå och undvika synder, såsom avguderi, och synder generellt, samt innovationer. Tredje typen av tålamod är att ha tålamod med Guds öde alltså vad Gud har förutbestämt för tjänaren.